Men innan det är riktigt dags att säga godnatt från rapportredaktionen så kommer här ett sammandrag av tisdagens nyheter. Och vi börjar med ett jättebeslag av narkotika som har gjorts här hemma i Sverige idag. Polisen hittade idag 42 kilo amfetamin gömt i ett reservdäck på en tankbil. Chauffören kom körande från Holland. Han greps, men däremot så lyckades de som skulle ha tagit emot det här partiet här i Sverige att komma undan. Polisen tror att huvudmannen för den här ligan finns i Stockholm. Bilen som narkotikan hittades i har regelbundna körningar till Sverige. Rikspolisens narkotikagrupp har förberett den här aktionen under flera veckor. Och resultatet blev alltså det näst största beslaget av narkotika i Sverige någonsin. 42 kilo. Och det största på 10 år. Och det här beslaget gjordes alltså idag i Skåne. De 180 anställda vid KFs slakteri i Eslöv kan komma att strejka i protest mot att företaget sålts till Lantbrukarnas slakteriförbund. Också vid den andra fabriken som KF säljer, den i Skövde, med 80 anställda förbereder protestaktioner. KFs försäljning av sina slakterier har inte bara irriterat de anställda. Näringsfrihetsombudsmannen säger att bondekooperationen genom det här köpet får en så stor del av slakterimarknaden att det kan komma att leda till höjda köttpriser för konsumenterna. Rekordvinst redovisar Svenska Handelsbanken. Den ligger på en ökning med 40%. Förlåt mig. Och det här ger en utdelning för aktieägarna, en höjd utdelning med 15%. Men 1981 var inte bara rekordår för Svenska Handelsbanken. Flera andra banker noterade miljardvinster, bland andra SE-banken. De borgerliga partierna kunde inte enas om budgetpolitiken och det i sin tur får till följd att riksdagen får rösta om 3 olika budgetförslag den 10 mars. Moderaterna vill spara mer än mittenpartierna och Socialdemokraterna vill bland annat höja momsen. Det är skillnader. Oljemäklaren Finn Malmberg åtalades idag vid Stockholms tingsrätt. Och det har nu visat sig att Malmberg erkänt att hans roll i affären med den försvunna Växjöoljan är betydande. Malmberg kan komma att dömas upp till 6 års fängelse. Och så utrikes idag. Israels premiärminister Begin lyckades genom ett känsloladdat tal få USA att ändra ett beslut om att förse Jordanien med avancerade stridsflygplan. USA hade redan lovat Jordanien de här planen, men inför Israels starka protester så gjorde man helt om. Jordanien får alltså inte några amerikanska stridsflygplan. Och nu har israeliska företag börjat avskeda de araber som strejkar sedan i fredags i Golanområdet. Strejken är en protest mot att området införlivats helt med Israel. De här araberna är så kallade druser och har ända sedan 1948 varit lojala mot staten Israel. Robert Mugabe, premiärminister i Zimbabwe, förstatlade idag alla företag som tillhör hans politiska motståndare Jorsson Komo. Anledningen är att man har hittat stora mängder vapen på de här företagen. Det har varit ett svart dygn för sjöfarten i de nordamerikanska farvatten. Utanför Kanadas kust har ett sovjetiskt fartyg förlist. 41 människor tros ha omkommit. Och det här haveriet ägde rum inte långt ifrån den plats där en oljeborrplattform igår sjönk. Då omkom över 80 människor. Och slutligen vädret imorgon onsdag. Det är en kort prognos. Götaland får mest mulet, men på dagen uppklarnande norrifrån. Och det blir omkring nollgradigt. Svealand och Norrland får mest vackert väder med temperaturer mellan 0 och minus 10 grader. Och det kan bli lokalt ännu kallare i det inre av Norrland. Och det här var allt från rapportredaktionen ikväll, då vi bland annat kunde berätta om att polisen har gjort det näst största narkotikabeslaget i Sverige någonsin. 42 kilo amfetamin hittades gömt i ett reservdäck till en tankbil nere i Skåne. Mer om detta i morgon klockan 19.30 i TV2 i vår huvudsändning i Rapport. Tills dess, god kväll.